allsvenskans yngsta och allsvenskans äldsta. Det skiljer nästan på dagen 18 år mellan Sven Andersson och Andreas Isaksson. Och i den första halvleken så var gammal också äldst. Och redan efter 10 minuter så rasslade det till hos 17-åringen. Kenneth Storvik är otagbart för Isaksson och 1-0 till Helsingborg. Och knappt 5 minuter senare så var det dags igen. Total förvirring i Trelleborgs försvar. Och Magnus Powell kan lätt förvånad rulla in 2-0 till Helsingborg. Isaksson, som tidigare varit nästintill felfri i allsvenskan, gav idag ett nervöst intryck. Och matchen i matchen med Sven Andersson, ja, den höll på att helt komma av sig. Trelleborg fick anfallaren Patrik Olsson skadad, inkom Jörgen Svensson och det höll på att bli mål direkt. Isaksson som sagt inte så lyckosam i målet men bättre framåt och snudd på assist när insparken dimper ner hos Magnus Arvidsson som är iskall och reducerat 2-1. Trelleborg jagar rekvitering i början av den andra halvleken. Här inlägg från vänster till Jonas Nilsson, men mitt i magen på Sven Andersson. Mycket Trelleborg nu, inlägg från höger den här gången via Jonas Nilsson till Mikael Danielsson. 2-2 och jubel på Vångavallen. Jubel som dock tystnade rätt så snart när Andreas Isaksson släpper retur på Stig Johansens skott. Och Magnus Powell kan för andra gången den här kvällen rulla in bollen i öppet mål. Helsingborg seger 3-2 och målvaktsmatchen, ja, den vann gamle Sven Andersson. Och med segern går Helsingborg upp på andra plats, 3 poäng efter Örgryte.